En liten debatt ska vi ha, en försöka knyta ihop säcken nu av det vi har upplevt under dagen. Och jag vill att Maggan och Sonja som var med i inledningen kommer fram lite närmare här. Om vi börjar då med, och först innan vi börjar så har vi vid bordet en man som inte har presenterat sig tidigare. Men... Holt med Gunnar, ja. Precis. Ove Lindberg. Jag är... representerar Svensk Kate idag, som är en lokal grossist här i Hälsingland. Vi har vårt läte här i Söderhamn. Ja. Vi hade lite förväntningar på dagen, Sonja. Lokala livsmedelsproducenters möjligheter inom den privata och offentliga sektorn. Vad tycker du är det bästa som kommer fram? Vad är det du kommer ihåg mest från den här dagen? Att det finns möjligheter, det är liksom det stora. Absolut. Att vi har träffat varandra, vi har sett det så, men alltså, det vi inser det är att det måste ju finnas riktiga eldsjälar som vågar. Det inser vi, för vi förstår tror jag alla att Hälsingland, vi har alla förutsättningar. Vi har också naturupplevelser och vi har bra produkter och sådär, men det krävs eldsjälar. Det här är inget quick fix, så att säga. Dulle, vad lärde du oss av Per-Åke Wahlund? Att tänka professionellt, att jag ser det här som en riktig affärssatsning när man pratar mat. Att det fryser lite rest med små produkter, men ska det bli någonting man ska leva av det, så ska man se det på ett något större plan. Det tycker jag var väldigt tydligt, att man var noga med olika delarna. Så det tycker jag var väldigt noga. Samverkandet i Jämtlands län, Anders Andersson, hur upplever du att vi gör det här i Hälsingland och Jämtland? Den omfattningen som Per-Åke gav för att skapa det starka varumärket. Vi sitter alla fascinerade över bilderna här och vi ser de här småskaliga producenterna ute i fjällbygderna. Det blir ju som att man ser man den där flaskan när det är osten och går man och köper den. Men man åker till Jämtland för att det är ett bra insälj. Fattas någonting där? Ja, vi är nog lite dåliga i Hälsingland på den här biten. Vi har ju inte så... Som jag känner så har vi inte så mycket lokala producenter heller, utan tar vi Jämtland så är det många där, och det är många i Dalarna. Och vi har ju ett nätverk som heter Livsväx, där vi går under varumärket Lokalmat. Det är Gävleborgs län och Dalarnas län, producenter-företagare från Gävleborgs och Dalarnas län är tillsammans. Och det är ju någonting som vi kan utveckla vidare. Men i det sammanhanget så tror jag vi är 16 stycken från Dalarna och 4 stycken från Gävleborgs län som är med. Mm. Eller kanske vi är 5 nu, jag tror att vi har gått med. Bland annat så har Ockelbosallad gått med i det där nu. Som är ju ett relativt lokalt företag här. Du kanske vill ha en näringslivsföreträdare här idag. Så det känns som att det är ett entreprenör-goet. Ja, jag vet inte. Det finns väl... Det kan vara lite svårt att samordna det hela, och det känns ju kul som grossist här att sitta och lyssna på Per-Åke och höra hur bra de har lyssnat eller lyckats. Sen får man väl ta åt sig då att man inte har tagit tag i bitarna på samma sätt kanske. Det kanske behövs att man ska göra det för att komma igång riktigt. Och ni sa att ni hade även tagit tag i det här med certifieringar och kvalitetsbitarna lite grann. Och ja, det är stora bitar, men det är intressant, och man har ju blivit inspirerad idag. Dels utav det, och så sen utav övrig diskussion som har varit också utav handlare och kommunsföreträdare och så vidare, att det finns. Sen har vi ju inköp då här som har kanske lite lagar, de står under lagen de. Så det kan vara lite svårt att komma in i alla sammanhang. Man kan fråga Kristina, hon ska med en taxi här. Martin och servera. Var det här ett bra forum? Har du lärt dig någonting? Absolut. Det som är uppenbart tycker jag, det är ju hur viktig paketeringen är. Alltså varumärket. Man ska komma ihåg att vi har ett sortiment i datorn, inte på lager, men i datorn på 50 000 artiklar totalt sett. Så det gäller ju att paketera på ett sätt som gör att man kan leverera något mervärde som kunderna vill ha. Så man står ut i det här. Det måste till en story. Ja. Har du något råd att ge här? Ja, det var det jag tyckte jag precis gjorde. Jag har pratat om det, men
det är ett steg och sen ska du ta ett steg till. Ja, nej, jag tror att det är helt enkelt det som Sonja redan har löst delvis idag, och det är att vi måste prata med varandra. Och då kanske inte jag som rätt person egentligen utifrån producenternas synpunkt, utan det är ju inköpsfunktionen hos oss. Man måste prata med varandra, och det kanske är på den höga nivån som LRF till exempel är, där vi har börjat prata i år. Jag tror att det är helt enkelt det är kontakter som ja. Måste tas. Mm. Hur är kontakterna egentligen, Mikael? Ja, jag tycker vi försöker också skapa kontakter både med grossister, leverantörer och producenter. Det är både inför en upphandling, efter en upphandling, och det är hela resan. Och just det, för att kunna skanna av marknaden för att få ytterligare fler producenter. Där ja, för du saknar dem. De blir färre och färre. Så. Ja, jag tycker att de har blivit färre och färre än år. Och är det sämre och sämre? Blir det sämre och sämre kvalitet också? Nej, det kan jag inte säga. Att kvalitet men färre och färre? Men färre och färre konkurrensmöjligheter. Mm. Och jag tänker även i vårt län, när man tittar, smaken är olika från Gävleborg i syd till nord. Man kräver olika saker oftast i måltiden också. Jag skulle ju säga att man har ett bredare utbud i alla fall. Och jag tror inte lagen är någonting, utan jag tror att... Hur kommer vi dit då? Jag tror att det är fortfarande dialoger med marknadens aktörer. Jag tror Martin Servera, jag tror Svensk Kate, jag tror Menig och många flera har en del i det här. Sen tror jag att lösningen kanske måste också vara annorlunda. Jag tänker Siljan Schark, Sven-Ulrik Olsson som levererar till Siljan och den bit in till Menig och Servera. Det är en del. En annan bit kan vara att få potatisen direkt från Anders Andersson och Mickelsson. Det är många vägar som kanske ska in i den kommunala förvaltningen eller kommunala måltiderna. Mm. Torbjörn, du från Dalarna som lever i entreprenörsriket. Mm. Vad tar du med dig från den här dagen? Är vi på rätt spår? Jag ska säga, jag håller med Anna till det Per Åkesson nu. Det måste ju ha någon som håller i alltihop. Det måste vara någon fruktansvärt stark person som håller i hela paketet. Mm. Att det blir rökt. Mm. Helt enkelt. För det blir så att det är så otroligt mycket som måste knytas ihop för att det ska fungera. Vi har med det här smakriket nu som vi börjar med, och det är lika svårt där. Så det måste, vi har en som heter Holger Pettersson. Han är likadant. Han brinner fast. Han är 100%. Du måste ha någon sån eldsjäl som kan liksom bibbåda det fast i det hela konceptet man bygger upp. Johan och Anders, har vi den här eldsjälen? Nej, det vet jag inte om vi har, men en grej som jag tänker på vet, när Per-Åke berättar det här, och jag har ju varit verksam i Dalarna också. Och det är det vi är dåliga på i Hälsingland, om man säger Hälsingland, och lyfta fram våra värden och stoltheten och berätta hur naturen ser ut. De här fina sakerna vi har. Jag har mycket kollegor uppe i Jämtland, och de är ju stolt över att de är jämtar, och samma är det med dalmasarna, att de är ju skitstolt, och båda de är drömmar. Jag ska säga att de är stolta ibland. Ja, men det är hemskt, och det, men de kan ju gå över lik för att komma någonstans, för det är ju, det kännetecknar ju en sur jämte och masarna är lika. Men vi har inte det där riktigt, vi är inte lika stolt över Hälsingland som masarna är över Dalarna och jämtarna är över. Och där är en grundgrej, sen måste det ju finnas en, men vi måste ju ha en stolthet att visa upp för dig med våra fina bilder och sånt, vi ska kunna sälja produkterna. Har du något knep, Johan? Har du tagit med någonting? Vi har inte rätta stoltheten här, säger Anders. Vi kanske kan hålla med delvis om det här. Ja. Men vi har kanske kompetensen att kunna det. Absolut. Likväl som de har egentligen. Jag tror att det måste vara någon som knyter ihop det hela. Får vi inte det så det måste vara någon som brinner för det här, som får ihop alla de här delarna. För att jag tror att det är svårt att komma in på om man kommer in och en producent till varje butik, utan man har någon som får ihop de här leverantörerna till en och samma, så att vi när vi köper på butiken, alltså vi köper en och samma produkt från en och samma leverantör. Mm. Vem kan det här vara, den osynlige mannen? Är det någon som har något förslag? Vad hittar vi den här som kan hålla ihop?
Han sitter där på den här. Mot Sylvingenvallen. Men lite grann om man tänker på det här med kring lagen offentlig upphandling som vi ändå måste förhålla oss till, i alla fall vi som har kommunal verksamhet. Det kan ju också vara mycket att det sitter mycket i okunskap. Man kanske förväntar sig, hur mycket får du hjälpa mig lite grann, att det är oerhört krångligt att vara med och delta i en upphandling eller lägga ett anbud. Och det kanske inte är så fruktansvärt komplicerat. Man kanske kan få hjälp och, i förväg och titta vad handlar om, vad är omfattningen på den del jag vill svara. Det önskar ju vi här, och vi pratar som jag inledde med, att vi i Söderhamn har vi faktiskt politiska beslut från 2011 som ger oss råg i ryggen att jobba långsiktigt, och vi har livsmedelsupphandlingarna ska utformas på ett sätt som har lite miljöprofil och som ska stimulera det lokala näringslivet. Så att man inte tror att jag ska leverera till 10 kommuner. Jag kanske behöver bara leverera till de centrala enheterna i Söderhamn. Det är inte större än så. Då kanske man måste vara på hugget och ta reda på det. Man måste vara aktiv själv. Vill jag vara verkligen? Det kanske inte är så komplext. Och det finns mycket hjälp att få. För det jag tror, och det här var med bara tro själv, att vi har ju några stycken bland annat Anders. Får vi bara en eller två nya vid varje upphandling, så då är det fler som vågar haka på nästa upphandling. Så att jag tror att det sitter en liten propp just nu, men bara den släpper första så tror jag att det kommer fler. Vilka du har? Ja, jag kan väl säga så här att vi delar ju upp upphandlingarna i otroligt många bitar, och vi fortsatt delar upp upphandlingarna för att nå ännu längre ut. Och jag tror vissa gånger så säger producenten att vi vill ju leverera till andra, och då får vi acceptera det också. Och andra är ju till restauranger, affärer, konsumentmarknaden. Sen var det att det är också en del i framtiden kommer att vara. Vi håller på att införa ett inköpssystem också inom vårt område. Och i dagsläget kanske inte avtalsfriheten har varit alldeles hundra nu, för att det inte bara för livsmedel utan även andra sektorer. Där många kanske har sagt att vi har fått leverera ändå just nu. Men sen tror jag även som Sonja säger att kompetensen ute hos företagen, man tror kanske att det är svårt att vara med i en offentlig upphandling, och jag tror att det har kanske varit sedan det startade 1995 när LOU togs i bruk, att det var komplext, man har inte vetat hur man ska göra, förfrågningsunderlagen har varierat över tid, medans förfrågningsunderlagen till dags dator hela tiden har fokuserat på att bli så mycket enklare för de mindre företagen att svara på. Jag tror under den tiden även näringslivsenheterna har inte heller tagit sin del i att förmedla att det har faktiskt skett en förändring i ett anbudsgivande. Maggan, hur tänker ni? Du jobbar på strategienheten, du är miljöstrateg, du är för tillväxt. Och de här, vad gör ni från småskaliga producenterna här i Söderhamns kommun? Kan du underlätta för dem? Finns det någon, är ni igång med det arbetet? Jo, jag tycker att det är det som känns så tryggt och bra, att vi har tagit klivet framåt. Ja. Vi har så att säga ett politiskt styrdokument, och vi hör hur det nu då finns handlare som är med. Vi vet att det finns restauranger som gärna vill haka på den här trenden med att ha mera lokalt. Och jag tror vi har mycket av det här också inom offentliga köken, att när det finns lokalt producerat, då ska man också tala om det otroligt tydligt. Och där finns det ju ett arbete på gång i kommunen. Att man är tydligare. Vi exponerar, för det får vi göra. Ja. Vi får exponera. Vi kan göra. Vi kan gå ut på webben på klimatet och tala om att det är Anders, potatisen kommer från Anders Andersson i Hudiksvall. Det får vi göra. Och det kan jag vilja liksom logga mot er lokala producenter. Ni kan ju få gratis reklam bara ni kommer in liksom på våra anbud. Så
om man vet att vi ska exponera. Vi ska bara snabbt släppa in. Och sen ska jag bara säga en sak till. Marga, att jag är lite... Hon måste ställa frågan. Jag tänkte bara, du är inne på den melodin, men en konkret idé är ju att på något vis att utbilda små producenter i upphandling. Alltså hur fyller jag den här formulären? Vad betyder det jag skriver på? Och så vidare och så vidare. Men det gör ju vi med de leverantörer som vi plockar in i vårt sortiment hela tiden. Men vi har ju inte de riktigt små producenterna kanske. I alla lokala producenter i Sverige kan vi inte ha i sortimentet. Det är en idé. Sen är det ju så att om man vill in i en grossist sortiment så finns inget bättre sätt än att skapa efterfrågan från kundledet. Det gör det hela så väldigt mycket enklare. Och då är det ju så att det kan man göra genom att driva på krogarna. Att vi får ju ofta frågor direkt från krogarna om att plocka in varor i sortimentet. Och om den frågan kommer från flera håll samtidigt, ja då är överväger det naturligtvis möjligheten. Ni som är ju en stor kund jämfört med en krog har ju en maktposition i det fallet. Och vill ni ha in saker i sortimentet som påverkar oss. Vi kommer kanske inte att ta in varenda grej vi föreslår, men det finns i alla fall möjlighet. Jo, sen står jag och väger hit och dit då, hur man ska välja. Ska Söderhamns kommun, som egentligen har visat den största viljan i Hälsingland för kommunerna då, när det gäller förändring, omställning i våra köken, det märker vi i kontakt. Ska vi fortsätta det spåret och visa vägen åt de andra? Eller ska vi fortsätta att hålla upp hela Gävleborgs län då och skjutsa hela det paketet? Det har jag inte riktigt kommit ihop med, men ja, det står och väger hit och eller dit då. Mm. Vad har du för svar? Jag tycker mycket väl de skulle kunna prova att bryta sig ur en lokala grejer så i kommunen, absolut, absolut. Det är klart att de kommer ju närmare marknaden på ett annorlunda sätt. Och sen kan ju det bli ringa på vattnet. Ja, Anders? Det jag kan tänka på, det är, eftersom det är många små producenter som vi pratar om, och då känns det som att hoppa på en offentlig grej, då kanske man hoppar över ett steg. Jag tror det där smakrika har vunnit mycket, att man har skapat en professionellare produktion ute hos viljestarka entreprenörer ändå, som de har haft en lust att vilja gjort någonting mer. Så att det är ju många, det finns många, men att hoppa direkt på från den lilla producenten och hoppa på en offentlig organisation, det vore nog lättare om man kom in inom ett paraply, får visa upp grejerna hos mig och Johan och skapa en produktion då som kanske går att utveckla. För det är där ni har fått vara in många gånger, vad jag kan förstå. Varsågod Per-Åke, du på. Ja, men det är helt korrekt. Jag menar, någonstans så måste man lära sig krypa innan man kan gå. Och man behöver liksom komma in i en fungerande helhet. Och jag märker också det att många producenter har ju mått väldigt bra att någon kommer in och ställer tydliga krav. Man kan inte göra på det där. Man kan inte slänga in de här varorna och i den här bilen och köra ut dem till kunder, utan det måste liksom fungera by the book. Vad händer om liksom någon blir sjuk på grund av att man har fått otjänliga livsmedel? Men liksom skapa någonting, och det är ju så. Jag tror ju också att det finns många hobbyproducenter här också som skulle kunna växa till att bli riktiga företagare och riktiga matproducenter, för att sen kunna komma upp i volym för att leverera till offentliga sidan. Mm. Jag tror det heter. Det är intressant det här med att många kan ändå det här med upphandlingsförfarandet. Det här med små, vad är små också? Vi tar exempel, alltså jag vet att det finns flera stycken av producenter som lämnar anbud på snöröjning och sen kan lämna anbud på potatis. Men de får snöröjning enkelt, där kan man dela kommunen i alla delar. Och de kan fylla i blanketterna och det är samma miljökrav, men när de ska lämna in en potatis, då går det inte. Så att det är inte alltid det här heller att man inte kan det där farandet, utan det är helt annat sätt att hantera olika frågor i kommunerna också. Absolut. Och det är exakt samma person som gör det. Han får köra traktor men inte lära potatis. Ja, nu tar jag exempel bara. Och det är samma skola, och han har alltså skottat snön på skolan men inte får lära potatis dit. Det är inte sådär, ibland kan man tänka. Förlåt om du minns ifall. Nej, men jag förstod det. Jag säger absolut inte att det finns ingen som kan, alltså vad säger jag nu, det finns ingen som inte kan.
det är ju så att det är väldigt många som är viktiga för det här. Men det finns de som inte är och som skulle behöva lite hjälp. Men det är lite med tanke i det här, att det kolor, alltså, samma person behandlas olika beroende på vad man är offentlig upphandling. Och det är kanske lite sådana saker man skulle vilja också att kommunen tänker att vad är det som är problemet med livsmedel när det går att göra på snöröjning? Mm. Det är samma upphandling ändå. Ja, ja, vi har ju, jag tänkte att potatisen är ju en sak för sig. Ja. Vi tar exempel. Potatisen, den har ju kommit från olika delar redan här i Hälsingland, i alla fall under min tid när jag upphandlade. Och där ser vi även att intressenterna, producenterna har valt att gå andra vägar också. Och man ser också att förtjänsten många gånger kanske blir någon krona till om man levererar till ICA, Alen, Coop och andra. För att priserna är så pass pressade på den offentliga marknaden. En annan del att, som vi ser det är att vi har ju fått in några små producenter i målen. Framför allt något företag i Bergsjö som levererar kött. Då. Och det är också en del att det går att komma in. Och klart, det här fallet var ju väldigt specifikt. I andra delar av länet, Ramsjö håller vi på att testa i länet som handel från butik. Då. Och där tror jag också är en möjlighet att i kanske kommuners ytterlägen kunna få leveranser från butik. Och där tror jag att till den butiken som man ser i dagsläget, vi har ju 11 leverantörer, om man tänker 9 är lokala. En hel del levererar redan till lokala butiken, vilket gör att det blir mycket lättare att få in de lokala leverantörerna till den offentliga sektorn. Och i det här fallet handlar det till skola och omsorg. Mm. Finns det någon här i utblicken som har några frågor med frågan? Så varsågod. Jag skulle vilja fråga Bosse, du som är ordförande för barn- och utbildningsförvaltningen, hur tänker du kring de här frågorna lokalt till barnen och eleverna som är dina skyddsled? Ska jag vara riktigt ärlig så tänker jag inte så mycket. Tack så mycket. Jag vågar säga det här. Jag tänker att det är viktigt och säkert inte så mycket för barnen och eleverna egentligen. Ur ett lokalt perspektiv att man kan få lokalt producerat. Tror jag att det kan vara en fråga att tycker föräldrarna att det är viktigare än eleverna? Ja, jag tror att föräldrarna tycker det är viktigare än eleverna. Man säger så. För jag tror nu tar jag med plats här själv då, att för Söderhamns kommun, om vi pratar som kommunal verksamhet, att det här kan vara en marknadsföringsfråga. Alltså vi tänker alla vill vi ha hit fertila människor till kommunen, om vi säger så, att om vi då kan vi då exponera det här till Söderhamns kommun, då har vi så här mycket lokalt producerat käk och på olika sätt, alltså det kan vara en marknadsföringsfråga också. Jag tror absolut. Och både näringslivspolisen och marknadsmässigt, att alltså det här kan kommunen som kommunal verksamhet liksom tjäna poäng på att vi exponerar. Tror jag absolut, säger du. Ja, det är helt inne på. Och jag tror att det, då får man fram kanske Söderhamn också på ett jättebra sätt. Det tar man ju ansvar för sina invånare och man gör allt man kan och man värnar om företagarna här och man får så lokalt som möjligt. Så det är, tror jag, ett jättebra grej att trycka på. Ja, Bosse? Ja, jag tror också det att alltså, marknadsföring som punkt är hemskt bättre. Och det Sonja sa tidigare över att de lokala leverantörerna också kan visa sig via kommunens värld. Det är ju också en marknadsföringshistoria. Men sen skulle jag vilja gå tillbaka till lite grann där man börjar den här panelen, och det är ju en fråga till Per-Åke. Behövs det, för man pratar ju om att det finns nätverk för kött och sådär, men skulle det behövas egentligen en entreprenör som står helt utanför? Som har en affärsidé att tjäna pengar på att göra det här. Tror jag inte någon dum idé faktiskt. Det är ju en ganska bra och stark drivkraft. Ja. Ja. Det är en bra idé. Du söker starka
leda det här. Men alltså, jag undrar, nu har vi haft en start där, vi har funderat lite grann. Vad blir nästa steg? Hur ska vi kunna få den här kedjan och ta nästa diskussion? Jo, men alltså, vi har ju fått med oss, jag som producent och mitt nätverk, mycket idéer om vilket potential det finns egentligen. Mm. Och jag sa lite grann i mitt anförande att många vill ju vara anonyma. Alltså, jag klagar på att vi är anonyma, men många vill vara anonyma. Mm. Och det blir en utmaning att jobba mot producentledare, att våga sticka ut, att våga stå för. Man är säkert unik, man är jätteduktig, men man vill inte synas. Så det, jag tar med mig det helt klart, att jobba på min kant med det här. Sen i mitt nätverk och de som jag träffar idag kommer jag att fortsätta kontakt med för att se hur det här kan leda. Och sen om jag tar en roll i det här i framtiden, får framtiden utvisa, men helt klart att det finns ju en sak att göra. Anders, har du tack? Jag vill återkomma till det här med upphandlingen lite grann. Och det är, vi har ju varit med på det här i hemskt många svängar nu, och om den här blir omständigare eller inte, det vet jag inte heller. Men det är klart, visst är det lite papper och det är lite grann man ska fylla i och så vidare. Sen att man inte kan dela upp den hur mycket som helst. Jag vet ju att den sista upphandlingen nu så var jag ju och klickade och la in lite inom områden som inte vi är, och vi kunde inte vara med där för att det var en helhetsgrupp alltså och så vidare. Så det är inte bara enkelt att komma in, inte. Men vi lyckades i sista upphandlingen här då. Nu är den överklagad och så vidare, så vi vet ju inte var den hamnar någonstans. Kan vi säga nu när servera åt? Hur det ser ut här på slutet. Men alltså, vi har ju fått då lokalproducerad potatis. Den har vi ju där. Och vi har frukt och grönt i de här kommunerna kanske. Men däremot så har det nytt som har kommit till för oss, då så har vi då fått lokalproducerade ägg. Och det är alltså från Alsbo i Dalarna. Men äggen kommer ju från Järvsö och Korskullbo. Men de måste gå ner till Alsbo för att de ska ju vara genom Ystad och så vidare innan de får säljas, va. Så de måste ner dit, för det finns ingenting sånt här uppe. Så det blir ändå en resa som man måste göra, men det kommer att bli så, där vi inte finska ägg sen eller vad man, nu vet jag inte. Eller vi ska försöka avbryta, men det fanns alltså en lokal leverantör som jag hjälpte dem, men vi nådde inte ända fram. Nej. Så att det var väldigt nära att det skulle bli det. Ja. Så lokal ägg det kunde bli. Som skulle ha blivit lokalt här, men då är de inte genomlyst där. Det måste de, för de levererar, utan att vi säger några namn, så vet jag att de levererar något till båda er. Men de måste väl vara genomlyst om ni har dem. Ja, det är mer än vad jag vet. Så att upphandling och så vidare, och jag tror ju att på framtiden, om det ska fungera för lokala producenter, mindre lokala producenter, så tror jag kanske att det bör vara någon sammanhållande länk där som håller i det där. För att det Mikael pratade om också, det här med webbhandel och så vidare, det kanske inte är det allra enklare att komma in där med hela biten och distributionen också. Ska vi titta miljömässigt, distribuera lite en enda produkt till varje ställe kan det också vara lite dyrt och sådana saker. Men det måste ju framtiden få utvisa. Men det ger ju en tanke ändå, vad kan vi göra? Och man har ju fått lite funderingar idag, och vi tänker gå vidare med. Får vi se vad det kan bli. Om man försvarar upphandlingen, jag tror att det kan bli intressant när du är utredningen som fick i sommar, så att då att vi ska inte småla upp upphandlingen för mycket, för det kommer att bli förändringar. Och det tror jag att det kommer att bli positiva förändringar för alla skull, även ni som jobbar med det, tror jag. I och med att det är en stor utredning, så jag tror att det är viktigt att inte bara hålla på upphandlingens problem, för jag tror att det jobbas väldigt mycket för enklare. Så vi får inte spela det budskapet framåt hela tiden, vi väntar i sommar och läser det som blir, för jag tror att det är viktigt. Så det är inte vi producenterna som målar en del svarta med bättre, att det är så svårt. Och sen tror jag också att det här att satsa på den offentliga upphandlingen i första hand som producent är fel, utan man ska satsa på restaurang och butik för att sprida och få ett namn. Det är där vi får ett varumärke och så vidare. Det är där vi måste börja satsa. Sen är offentlig upphandling ändå en viktig sak. Och jag missunnar inte er att äta lokalproducerat, inte. Absolut inte. Ja, hon är kvart över tre nu. Har ni några frågor till varandra innan vi skiljs åt här? Något
som ni funderar på? Någon i publiken som har någon fråga kvar? En fråga om någonting jag vill att vi ska göra. Ja. Som Anders säger det, att vi åtminstone går ut och är stolta hälsingar. Att vi ska gå ut och vara stolta hälsingar, det tycker jag är självklart. Tycker jag då? Ja. Utom du. Ja. Vi får. Ja, men vi är ju duktiga. Vi har ju vunnit Åsaloppet 3 år i rad. Men det är inte så jättemånga hälsingar som, alltså det är inte samma grej där som om Staffan Larsson i Åre. Nej, precis. Får jag göra lite reklam? Det får du göra. Jag har lockat hit en lokalhandlare som skulle vara ett litet inslag i en lite torgkänsla. Nu blev han ensam här, men det står en fiskhandlare utanför. Från Trollhörns fisk. Jaha. Det var en rolig grej jag hörde från en krögare för ett par veckor sedan. Jag var alltså på uppe i Dalen. Han sa att han handlar så mycket han kunde från de lokala. De är mina kunder på lunchen. Det ligger någonting där. Ja, det är det fast. Om det är veckor nu. Som vet att det kan bli på gång alla producenter. Ja, men en anställd där, en där, en där. Ja, men det är där vi har problem i Söderhamn. Vi har inga arbetstillfällen. Och bara om vi hjälps åt allihop så kommer vi kunna skapa fler arbetstillfällen. Då kommer mycket av det här lösa sig själv. Men vet du, ja, du måste ju börja någonstans. Som Per-Åke säger, vi måste lära oss att gå. Och nu har vi i alla fall, vi är ett antal personer här som ser en vilja. Bara en vilja att vilja göra. Ja, för har vi ett gemensamt mål liksom, då, annars springer man omkring som vilsna med något då, ungefär åt samma håll och kanske uttrycka det. Mikael? Ja, jag tror ju dialogen är väldigt viktig. Va? Att träffas handlar inköpsorganisationer, producenter, leverantörer, och det är viktigt. Och att någon driver frågan framåt. Va? Jag tror att ska man nå resultat så oavsett om man ska ha in lokalt i detaljhandeln eller på offentlig sektor så tror jag att dialogen är väldigt viktig. Och jag tror att dagens dialog den har bara startat och jag tror att med en fortsättning på den så kan det bli en lycklig resa. Det låter bra resa. Att ta direkt för att vi tar på oss att göra någonting av en samling av, vi tänker oss en inriktning mot och låta de lokala producenterna bjuda in då handlare som är intresserade av restaurangsidan som har frågat efter en sån här samling där de kan komma till mässa och se vad finns det för produkter, skapa en speed dating mellan då producent och köp. Så får vi se vad det här leder med. Vi ser det som är klar nästa steg från månaden. Innan jag släpper ifrån mig, tar du på dig nu då lite ansvar? Det här är inte bara det är jag, den här dagen har blivit en uppstart. Där hela kedjan och diskutera. Ja, och vi har samma inriktning. Alla vill ju vinna någonting på det här. Jag vill säga att möjligheten, det fanns ett behov av det. Jag tycker att det fått mina funderingar bekräftar efter den här dagen. Att det är någon pusselbit i det pusslet som fattas helt enkelt. Och den är vi beredd att ta. Det är exakt samma som man säger som vi fick pyssla med igår. På Bruntegården är rätt liksom, vi var inte skäve idag. Det är sådana här speed dating ihop med entreprenörer kontra kunder. Ja. Så det är skitbra. Det är så att jag har varit väldigt positivt över oss här i år. Ja, men det är man snodde den en del direkt. Ja. Speed dating. Ja, det är det. Ja. Har du något mer? Det finns jättemycket mer att prata om naturligtvis, men några har bit hem och vi har suttit och lyssnat och pratat och varit aktiva nu. Vi har snart 20 över 3. Sonja, du får. Sonja och Magda, vi börjar, nu får ni avsluta också. Ja, det är inte riktigt slut på dagen. Vi har en liten minimässa, så vi besöker er där och jag får byta några ord med fiskhandlaren. Trollharen, ja. Jag vill bara tacka allihopa för att ni kommit och bidragit. Vi hade inte så publik, jag tror, men vi var nästan större än publiken själva. Men jag tycker det var otroligt givande och som sagt, den kommer att bära frukt framöver. Så tack till alla som kom. Söderhamns kommun och sådär.
Tack ska ni ha, och vi kanske ses. Vi ses på kanten.